Lektion 1. Comfort Foods. Jag älskar dem. De är så tröstande. Har du testat äppelpaj någon gång? Ja, det har jag. Det är något så nostalgiskt med den varma, söta doften av nybakad äppelpaj. Absolut. Kombinationen av möra äpplen och flagig skorpa är helt enkelt oemotståndlig. Och den är ännu godare när den serveras varm med en kula vaniljglass på toppen. Ja. Den kontrasten mellan varm paj och kall glass skapar en härlig upplevelse. Jag kunde inte hålla mig mer. Det är den perfekta desserten för sammankomster och speciella tillfällen. Dessutom kan att göra äppelpaj vara en rolig aktivitet att dela med vänner eller familj. Definitivt. Att baka tillsammans kan skapa underbara minnen samtidigt som man njuter av läckra godsaker. Låt oss planera en bakdag snart. Jag skulle älska att piska ihop lite äppelpaj. Lektion 2. Bergsäventyr. Jag hade också chansen att vandra genom frodiga berg och möta sällsynta vilda djur, vilket var en sådan otrolig upplevelse. Det låter fantastiskt. Det är något alldeles speciellt med att vara omgiven av naturen och bevittna dess skönhet i första hand. Absolut. Den livfulla grönskan och den friska luften föryngrar verkligen andan, och att se unika djur gör det ännu mer minnesvärt. Ja. Det är som att kliva in i en annan värld där allt känns fridfullt och levande på samma gång. Jag mötte några få sällsynta fåglar som jag bara hade sett i dokumentärer, och det kändes overkligt att se dem i deras naturliga livsmiljö. Det måste ha varit ett spännande ögonblick. Jag skulle älska att uppleva den typen av äventyr och lära mig mer om vilda djur. Det är definitivt värt det. Varje vandring för med sig nya överraskningar, och känslan av prestation efter att ha nått ett toppmöte är oöverträffad. Jag kan tänka mig. Dessutom är den hisnande utsikten från toppen den perfekta belöningen för all den ansträngningen. Exakt. Det är en påminnelse om hur vacker vår planet är och vikten av att bevara dessa naturliga utrymmen. Lektion 3. Minnesvärda soloresor. Jag ska ha dem i åtanke. Vilken är din mest minnesvärda ensamresa? Jag skulle gärna höra om din upplevelse. Min mest minnesvärda ensamresa var till Kyoto, Japan. Blandningen av antika tempel och modernt stadsliv var hisnande. Det låter otroligt. Att resa ensam måste ha gett dig friheten att utforska i din egen takt och verkligen fördjupa dig i kulturen. Ja, det var befriande. Jag kunde tillbringa timmar med att vandra genom fridfulla trädgårdar och besöka fantastiska helgedomar utan brådska. Jag kan tänka mig. Det är något speciellt med att kunna ta dig tid och njuta av varje ögonblick när du reser ensam. Absolut. Dessutom träffade jag några fantastiska lokalbefolkningen som delade historier om sin kultur, vilket gjorde upplevelsen ännu rikare. Det låter som ett fantastiskt sätt att få kontakt med platsen och dess människor. Provade du någon unik mat när du var där? Ja. Jag njöt av traditionella rätter som ramen och godsaker med matcha, som var en fröjd för mina smaklökar. Det låter som en resa fylld med oförglömliga minnen och läckra upplevelser. Lektion 4. Akvarellkonst. Det är jättebra. Vilken typ av konst tycker du om att skapa? Jag älskar akvareller. De skapar så vackra, mjuka effekter.
Akvareller är fantastiska. De har ett unikt sätt att blanda färger som kan framkalla olika känslor i en målning. Exakt. Akvarellernas flytande förmåga tillåter så mycket kreativitet, och det är fascinerande att se hur varje lager kan förändra den övergripande biten. Ja. Jag tycker att arbetet med akvareller kan vara både utmanande och givande, speciellt när man uppnår önskad effekt. Absolut. Det är som en dans mellan kontroll och spontanitet. Ibland kommer de bästa resultaten från oväntade droppar och blandningar. Jag håller helt med. Det är ett medium som uppmuntrar till experiment, och jag älskar hur varje målning berättar en annan historia. Har du skapat några verk som du är särskilt stolt över? Ja. Jag målade nyligen ett landskap som fångade en solnedgång, och färgerna blev vackra. Det låter fantastiskt. Jag skulle älska att se dina konstverk och hur du uttrycker dig själv genom akvareller. Lektion 5. Bokningsbekräftelse. Säker. Ta bara med ditt bokningsreferensnummer för att hämta dem när du anländer, så är allt klart för dig. Det låter okomplicerat. Det är alltid bra att ha allt organiserat för en smidig incheckningsprocess. Absolut. Att ha ditt referensnummer säkerställer att alla dina uppgifter är i ordning, vilket gör din ankomst problemfri. Ja. Det är trevligt att veta att förberedelserna är omhändertagna, så att du kan koppla av och njuta mer av din tid. Exakt. Oavsett om det är för en hotellvistelse eller en aktivitet, kan förberedelse förbättra den totala upplevelsen. Jag håller helt med. Det är de små sakerna som gör stor skillnad, speciellt när man reser. Och om du har några speciella önskemål, se till att nämna dem vid incheckningen. De försöker ofta tillgodose gästernas behov. Det är ett bra tips. Jag kommer att ha det i åtanke för att se till att min vistelse blir så trevlig som möjligt. Perfekt. Jag är säker på att du kommer att ha en fantastisk tid, och jag kan inte vänta med att höra allt om det. Lektion 6. Nyårsreflektioner. Jag antar att det bara är sunt förnuft, men den största anledningen till att jag gillar nyår är känslan av nystart. Absolut. Det är en tid då människor reflekterar över det gångna året och sätter upp nya mål för det kommande året, vilket är så motiverande. Ja. Tanken på att börja om på nytt kan inspirera oss att göra positiva förändringar i våra liv, vare sig de är stora som små. Jag håller helt med. Det är uppfriskande att tänka på alla möjligheter som ett nytt år ger och hur vi kan växa. Och att fira med vänner och familj skapar en känsla av gemenskap som gör tillfället ännu mer speciellt. Definitivt. Att dela förhoppningar och beslut kan främja djupare kontakter och stöd bland nära och kära. Dessutom bidrar festligheterna och traditionerna kring nyår till spänningen och glädjen i firandet. Ja. Varje kultur har sitt unika sätt att välkomna det nya året, vilket gör det fascinerande att lära sig om olika traditioner. Låt oss se till att omfamna nyårsandan och bära den positiva energin under hela året. Lektion 7. Ulurus betydelse. Kontinenten är hem för en stor röd sten känd som Uluru, som står majestätiskt i öknen och är nästan en helig plats. Ja, Uluru är ett så ikoniskt landmärke. Dess rika kulturella betydelse för ursprungsbefolkningen i Australien gör den ännu mer speciell. Exakt.
Det är en symbol för deras arv och koppling till landet, och att besöka det kan vara en djupgående upplevelse. Absolut. Sättet det ändrar färg på olika tider på dagen är helt enkelt fascinerande. Ja. Att se solnedgången över Uluru är en hisnande syn som många resenärer uppskattar. Och det är viktigt att respektera de kulturella sedvänjor och traditioner som är förknippade med platsen när du besöker den. Definitivt. Att förstå berättelserna och trosuppfattningarna knutna till Uluru förbättrar upplevelsen och främjar uppskattning för landet. Jag skulle älska att besöka och lära mig mer om dess historia och betydelse från första hand. Det skulle bli en oförglömlig resa, fördjupa oss i både natur och kultur. Lektion 8. Historiskt moden. När jag besökte museet kunde jag se allt från förr. Det fanns kläder som verkligen fick mig att undra över deras berättelser. Det låter fascinerande. Det är otroligt att tänka på hur moden har utvecklats över tiden och vad de kläderna representerar. Exakt. Jag vet inte hur folk bar några av de där kläderna. De verkade så genomarbetade och obekväma med dagens standarder. Ja. Då prioriterade moden ofta estetik framför komfort, vilket skiljer sig ganska mycket från dagens trender. Rätt. Det är intressant att se hur samhälleliga normer och värderingar påverkade klädstilar genom historien. Absolut. Varje stycke berättar en historia som speglar kulturen och eran den kom ifrån, vilket är så fängslande. Jag älskar hur museer kan föra oss till olika tider och ge oss en inblick i våra förfäders liv. Ja. Det är en bra påminnelse om hur långt vi har kommit och den kreativitet som har format vår värld. Låt oss planera ett besök på ett annat museum snart. Det finns alltid något nytt att upptäcka. Lektion 9. Dagliga utmaningar. Det är alltid något som man måste ta itu med. Det verkar som om man har mycket att tänka på den senaste tiden. Ja, det kan vara överväldigande när livet bjuder på så många utmaningar på en gång. Det är viktigt att hitta sätt att klara sig. Exakt. Ibland kan bara prata om det hjälpa till att lätta på bördan och ge lite klarhet. Absolut. Stöd från vänner och familj kan göra stor skillnad under tuffa tider. Jag tror att det är viktigt att skapa en balans mellan att hantera ansvar och att ta tid för egenvård. Ja. Att hitta den balansen kan hjälpa till att minska stress och förbättra det allmänna välbefinnandet. Och små Definitivt. pauser under dagen kan ge det mentala Låt oss se till utrymme att som hålla behövs in för med att varandra tackla regelbundet. utmaningar mer effektivt. Det kan vara bra att dela med oss av vad vi går igenom. Jag håller med. Tillsammans kan vi stötta varandra genom livets upp- och nedgångar. Lektion 10. Aktivitetsplanering. Säker. Jag kan undersöka det åt dig. Finns det några specifika aktiviteter du skulle vilja göra där under din resa? Ja, jag skulle älska att prova lite vandring och kanske till och med några kulturella upplevelser för att verkligen fördjupa mig i den lokala livsstilen. Det låter fantastiskt. Vandring kan erbjuda hisnande vyer och en chans att få kontakt med naturen. Exakt. Och genom att engagera mig i kulturella aktiviteter kan jag lära mig mer om ortens traditioner och historia. Jag kan leta upp guidade turer som kombinerar både vandring och kulturupplevelser, vilket kan vara ett bra sätt att utforska. Det skulle vara perfekt. Jag uppskattar din hjälp med att planera detta. Det gör hela processen mindre skrämmande.
Inga problem. Jag är glad att hjälpa dig skapa en resplan som balanserar äventyr och kulturella upptäckter. Tack. Jag kan inte vänta med att se vilka aktiviteter vi kan inkludera. Det kommer att bli en oförglömlig resa. Absolut. Låt oss se till att ha med massor av möjligheter för nöje och utforskning. Lektion 11. Middagsplaner. Vill du äta middag på rummet ikväll? Det kan vara ett mysigt sätt att koppla av efter en lång dag. Säker. Vad skulle du vilja ha till middag? Jag är öppen för förslag, men jag är sugen på något rejält. Vad sägs om att beställa pasta? Det är alltid tröstande, och det finns så många läckra alternativ att välja mellan. Det låter bra. Jag älskar en god fettuccine alfredo eller kanske en kryddig arrabbiatasås. Båda alternativen låter läckra. Vi kan också lägga till en trevlig sallad vid sidan av för att balansera det. Ja. En fräsch sallad skulle vara perfekt, speciellt med lite knaprigt bröd till. Låt oss kolla menyn och se om de har några speciella rätter ikväll som vi borde prova. Bra idé. Jag är exalterad över vår mysiga middag. Det kommer att vara ett trevligt sätt att varva ner tillsammans. Absolut. Efter en lång dag låter det perfekt att njuta av god mat och varandras sällskap. Lektion 12. Halifax historia. Huvudstaden för Nova Scotia är Halifax, och den började få in engelsktalande nybyggare på grund av hot från fransmännen. Det stämmer. Halifax spelade en avgörande roll i Kanadas tidiga koloniala historia och fungerade som en strategisk militär utpost. Ja. Platsen var idealisk för att försvara sig mot franska attacker, och det växte snabbt till en livlig bosättning. Det är fascinerande hur historiska händelser formar utvecklingen av städer och deras kulturer. Absolut. Blandningen av kulturer i Halifax idag är ett bevis på dess rika historia och de influenser som format den. Dessutom, att utforska de historiska platserna i Halifax, som citadellet och vattnet, ger en inblick i dess förflutna. Jag håller med. Det är en vacker stad med så mycket att erbjuda, från dess historia till dess pulserande konstscen. Definitivt. Jag skulle älska att besöka och lära mig mer om hur Halifax utvecklats under åren. Låt oss planera en resa dit någon gång. Jag tror att vi båda skulle njuta av att utforska dess historiska betydelse. Lektion 13. Rumsrundtur. Det låter rimligt. Kan du visa oss deluxe-rummet innan vi bestämmer oss? Jag vill se till att den uppfyller våra förväntningar. Naturligtvis. Deluxe-rummet erbjuder vacker utsikt och mer utrymme, vilket kan göra vår vistelse ännu trevligare. Perfekt. Jag uppskattar att kunna se rummet först. Det hjälper till att säkerställa att vi gör rätt val. Ja. Det är viktigt att känna sig bekväm och avslappnad i utrymmet vi ska vistas i, särskilt för en semester. Exakt. Jag älskar tanken på att ha en fin utsikt att vakna upp till varje morgon. Och de extra bekvämligheterna i deluxe-rummet kan verkligen förbättra vår upplevelse under vistelsen. Jag håller med. Låt oss kolla in den och se om den har allt vi letar efter. Ja. Jag kan inte vänta och se om det är så vackert som jag föreställer mig det. Låt oss gå. Jag är sugen på att ta en titt. Lektion 14. Transporthistoria.
De brukade använda hästar för transporter förr i tiden, vilket verkar så annorlunda än hur vi reser nu. Ja, det är fascinerande att tänka på hur beroende människor var på hästar för allt, från dagliga pendlar till långa resor. Exakt. Hästar var avgörande för handel, resor och till och med jordbruk, och formade samhället på djupgående sätt. Och tänk på det band folk hade med sina hästar. De var inte bara djur utan pålitliga följeslagare. Det är sant. Relationen mellan människor och hästar har varit betydande genom historien. Plus, med modern teknik är det otroligt att se hur transporter har utvecklats så snabbt. Ja. Från hästdragna vagnar till bilar och tåg. Framstegen har helt förändrat hur vi rör oss. Jag undrar vilken typ av utmaningar de stod inför då jämfört med de bekvämligheter vi har idag. Det är ett bra ämne för diskussion. Att förstå det förflutna hjälper oss att uppskatta våra nuvarande transportsätt. Lektion 15. Balans mellan arbete och liv. Jag gillar att ha en stund att koppla av innan arbetsdagen börjar. Hur ser ditt arbetsschema ut när du väl har börjat? Jag brukar ha ett ganska fullspäckat schema, men jag tycker att det är bra att ha en lugn stund på morgnarna. Det låter som en bra strategi. Att börja dagen lugnt kan sätta en positiv ton för alla utmaningar som ligger framför dig. Absolut. Jag försöker meditera eller njuta av en kopp kaffe samtidigt som jag planerar mina uppgifter för dagen. Det är ett bra tillvägagångssätt. Det hjälper att ha ett klart sinne innan man börjar jobba. Ja. Och jag tycker att det att ta lite tid för mig själv på morgonen gör mig mer produktiv under dagen. Jag håller med. En lugn start kan göra stor skillnad för att ta itu med din att göra-lista med energi. Exakt. Allt handlar om att hitta den balansen mellan arbete och egenvård. Låt oss se till att uppmuntra varandra att behålla den balansen när vi går igenom våra hektiska dagar. Lektion 16. Utcheckningstid. Perfekt. Jag tror att det täcker allt på listan. Låt oss gå till kassan för att slutföra våra inköp. Ja, jag är spänd på att se hur allt ser ut när vi väl har allt tillsammans. Absolut. Det är alltid tillfredsställande att se våra val komma till liv, särskilt efter att ha planerat allt. Jag håller med. Dessutom innebär utcheckning att vi är ett steg närmare att njuta av våra nya föremål. Ja. Jag kan inte vänta med att använda allt vi har valt. Det känns som en liten belöning för våra ansträngningar. Exakt. Och när vi väl kommer hem kan vi börja organisera och ställa in allt. Låt oss se till att vi behåller våra kvitton, ifall vi skulle behöva göra några byten senare. Bra idé. Jag gillar alltid att hålla reda på mina inköp för budgetändamål. Okej, låt oss slutföra detta shoppingäventyr. Lektion 17. Beachtown Escape. Säker. Vad sägs om att utforska en närliggande strandstad? Det kan vara en uppfriskande paus från vår vanliga rutin. Det låter fantastiskt. En strandstad erbjuder en så avkopplande atmosfär och jag älskar ljudet av vågorna. Exakt. Dessutom finns det vanligtvis så många roliga aktiviteter att göra, som att simma, sola eller strosa. Ja.
Och att prova lokala skaldjur på en strandrestaurang är alltid en njutning. Absolut. Färska skaldjur med havsutsikt låter som det perfekta sättet att njuta av en dag på stranden. Jag kan redan föreställa mig att vi slappar i sanden, njuter av solen och njuter av utsökt mat. Låt oss kolla in några närliggande strandstäder och se vad var och en har att erbjuda för en rolig dagsutflykt. Bra idé. Jag är glad över att planera den här resan och skapa några underbara minnen. Jag också. Låt oss göra det snart. Lektion 18. Öppen för frågor. Det är mitt nöje. Om du har fler frågor, fråga gärna när som helst. Jag är här för att hjälpa till. Tack. Jag uppskattar din vilja att hjälpa till. Det gör verkligen skillnad när någon är tillgänglig för att svara på frågor. Absolut. Jag tror att öppen kommunikation är nyckeln till att se till att allt går smidigt. Ja. Det är trevligt att veta att jag kan kontakta om jag behöver ytterligare förtydliganden eller hjälp. Definitivt. Jag är alltid glad att dela information och hjälpa till på alla sätt jag kan. Det är betryggande. Det gör att hela processen känns mer hanterbar och mindre skrämmande. Jag är glad att höra det. Låt oss hålla kommunikationslinjerna öppna när vi går framåt. Ja. Tillsammans kan vi tackla alla utmaningar som kommer i vår väg. Absolut. Jag ser fram emot att arbeta tillsammans och uppnå fantastiska saker. Lektion 19. Helgväder. Har du någon aning om vädret i helgen? Jag hörde att det kan vara soligt och varmt, perfekt för en picknick. Ja. Jag kollade på prognosen tidigare och det ser ut som att vi får vackert väder, perfekt för utomhusaktiviteter. Det låter fantastiskt. En solig dag i parken skulle vara det perfekta sättet att varva ner och njuta av naturen. Jag håller helt med. Det är ett utmärkt tillfälle att samla några vänner och ha en härlig picknick tillsammans. Exakt. Vi kan packa lite snacks, drinkar och kanske till och med en frisbee för några roliga spel. Ja. Det skulle bli en härlig dag fylld av god mat och skratt. Låt oss slutföra våra planer och se till att alla är ombord på picknicken i helgen. Definitivt. Jag kan inte vänta med att njuta av solen och njuta av kvalitetstid med vänner. Jag också. Det kommer att bli en underbar helg. Lektion 20. Utforska hobbyer. Har du testat några andra hobbys på sistone? Jag har också börjat lära mig spela gitarr, och det har varit en så givande upplevelse. Det låter fantastiskt. Jag har alltid velat lära mig ett instrument, men jag tog aldrig steget. Vad inspirerade dig att börja? Jag har alltid älskat musik, och jag tyckte att det var på tiden att jag skaffade mig en färdighet som jag skulle kunna njuta av i många år framöver. Det är en bra motivation. Musik kan vara ett så underbart utlopp för kreativitet och uttryck. Hur hittar du det? Det är utmanande, men varje liten framgång känns som en seger, speciellt när jag lyckas spela en låt jag älskar. Jag kan tänka mig. Att lära sig något nytt kan vara lite skrämmande, men det låter som att du verkligen njuter av resan. Absolut. Dessutom är det ett fantastiskt sätt att varva ner efter en lång dag,
bara klumpa iväg och gå vilse i musiken. Det låter terapeutiskt. Jag skulle älska att höra dig spela någon gång. Kanske kan det inspirera mig att börja min egen musikaliska resa. Jag delar gärna. Låt oss fortsätta att uppmuntra varandra att utforska våra hobbyer. Det gör upplevelsen ännu roligare. Lektion 21. Tips om matinnehåll. Jag har funderat på tips för att skapa engagerande matinnehåll, och ett viktigt tips är att berätta en historia med varje rätt. Det låter som ett fantastiskt tillvägagångssätt. Att dela bakgrunden och inspirationen bakom ett recept kan verkligen nå publiken. Exakt. Folk älskar att veta resan bakom maten, oavsett om det är familjetraditioner eller personliga experiment i köket. Ja. Det ger djup till innehållet och gör det mer relaterbart och bjuder in tittarna att engagera sig i historien. Och att visa upp matlagningsprocessen med alla dess små egenheter och utmaningar kan få innehållet att kännas autentiskt och engagerande. Absolut. Det är de verkliga ögonblicken som får tittarna att känna sig som om de är en del av upplevelsen. Plus, att inkludera tips och tricks när du lagar mat kan ge värde och få publiken att komma tillbaka för mer. Bra poäng. Det handlar inte bara om den sista rätten utan också om att lära ut och dela kunskap längs vägen. Låt oss brainstorma några idéer för vårt eget matinnehåll. Jag tror att vi kan skapa något alldeles extra tillsammans. Lektion 22. Gym-rutinincheckning. Hej, har du följt med din gymrutin på sistone? Jag har försökt hålla mig konsekvent, men det kan vara tufft ibland. Ja, jag har gjort mitt bästa. Vissa veckor är bättre än andra, men jag tycker att en träningskompis hjälper mig att hålla mig motiverad. Det är en bra idé. Att träna med någon kan göra det roligare och hjälpa varandra att hålla sig engagerade. Exakt. Dessutom är det roligare att fira små segrar tillsammans, som att slå nya personliga rekord. Absolut. Och även på dagar då jag inte känner för att gå. Att veta att någon räknar med mig hjälper mig att röra på mig. Ja. Den ansvarsskyldigheten kan göra stor skillnad när det gäller att hålla sig till en rutin. Vilken typ av träningspass har du gjort på sistone? Jag har blandat konditionsträning med styrketräning och försökt hålla saker i balans. Det är en trevlig kombination som håller mina träningspass intressanta. Det låter som en gedigen plan. Jag måste blanda ihop saker också. Kanske vi kan prova en ny klass tillsammans snart. Jag skulle älska det. Låt oss fortsätta att uppmuntra varandra att vara aktiva och göra träning till en rolig del av våra liv. Lektion 23. Konsthallsbesök. Det låter äventyrligt. Jag funderade faktiskt på att gå till ett lokalt konstgalleri i helgen för att kolla in de nya utställningarna. Det låter som en bra idé. Konstgallerier kan erbjuda sådana unika upplevelser och perspektiv på kreativitet. Exakt. Jag älskar hur konst kan väcka känslor och berätta historier på sätt som ord ibland inte kan. Ja. Dessutom är det fascinerande att lära sig om artisterna och deras motiv bakom varje verk. Absolut. Vissa gallerier har till och med interaktiva sessioner där du kan träffa konstnärerna och ställa frågor. Det skulle vara fantastiskt. Att engagera sig med konstnärerna kan ge en djupare förståelse för deras arbete och tekniker. Låt oss planera att gå tillsammans.
Det kommer att bli en rolig utflykt att utforska konstscenen och upptäcka nya inspirationer. Jag är med. Jag kan inte vänta med att se vad som visas och fördjupa oss i konstens värld. Jag också. Det kommer att bli en härlig upplevelse och jag ser fram emot det. Lektion 24. Mötesplats. Stor. Finns det en mötesplats eller ska vi träffas hos dig? Jag vill se till att vi samordnar oss ordentligt. Att träffas hos mig låter bra. Det ger oss en chans att chatta och förbereda oss innan vi ger oss ut. Perfekt. Jag tar med lite snacks så att vi kan njuta av dem medan vi planerar vår dag. Det är en bra idé. Ett litet mellanmål gör alltid planering roligare. Exakt. Dessutom hjälper det att hålla vår energi uppe för alla äventyr vi har i beredskap. Ja. Jag är exalterad över våra planer och kan inte vänta på att se vad vi hittar på tillsammans. Det ska bli kul att brainstorma idéer och få ut det mesta av vår tid tillsammans. Absolut. Låt oss se till att vi har allt klart för en spännande dag framför oss. Jag ser fram emot det. Låt oss göra det till en minnesvärd utflykt. Lektion 25. Tulpanfestival. I Ottawa finns det många tulpaner och en del människor åker dit bara för att se alla vackra blommor under festivalen. Ja. Tulpanfestivalen är en sådan underbar firande av våren som visar upp levande färger och fantastiska skärmar. Exakt. Det är fantastiskt att se hur dessa blommor förvandlar landskapet och skapar en fantastisk utsikt för alla besökare. Jag älskar hur festivalen inte bara lyfter fram tulpanernas skönhet utan också firar kulturella band med Nederländerna. Absolut. Historien bakom festivalen ger så mycket djup till upplevelsen, vilket gör den ännu mer speciell. Dessutom är det ett utmärkt tillfälle för familjer och vänner att träffas och njuta av naturen. Definitivt. Jag tror att delta i festivalen skulle vara ett härligt sätt att välkomna det varmare vädret. Ja. Låt oss planera för ett besök i år. Jag kan inte vänta på att se tulpanerna i full blom. Jag är exalterad. Det kommer att bli en vacker dag fylld med färg och glädje. Lektion 26. FN:s högkvarter. Det bästa som finns någonstans är FN, som har sitt huvudkontor i New York City, som samlar människor från hela världen. Ja, det är en så viktig plats för diplomati och internationellt samarbete, vilket gör det till ett nav för globala diskussioner. Exakt. FN spelar en avgörande roll för att ta itu med frågor som fredsbevarande, mänskliga rättigheter och hållbar utveckling. Jag beundrar hur det syftar till att främja dialog och förståelse mellan olika nationer i strävan efter en bättre värld. Absolut. Att besöka högkvarteret skulle vara fascinerande. Att se samlingssalarna och mötesrummen skulle vara inspirerande. Ja. Det skulle vara otroligt att på egen hand bevittna de ansträngningar som görs för att ta itu med globala utmaningar. Jag tycker att vi borde planera en resa till New York och inkludera ett besök i FN i vår resplan. Det låter som en fantastisk idé. Det skulle vara en meningsfull upplevelse för oss båda. Låt oss börja planera. Jag kan inte vänta med att utforska en så inflytelserik institution. Lektion 27. Street Food Delight.
Läcker gatumat är en av höjdpunkterna på att resa. Och jag är så avundsjuk. Vilka var några av dina favoriter? Jag provade så många fantastiska rätter, men de kryddiga tacosna från en lokal leverantör stal verkligen showen för mig. Det låter otroligt. Street tacos är alltid ett måste prova. Smakerna kan vara så levande och autentiska. Ja. Och atmosfären när du äter den på gatan bidrar till upplevelsen, med alla ljud och dofter runt omkring. Jag håller med. Det är något speciellt med att njuta av mat i liv och rörelse på en livlig marknad. Absolut. Jag älskade också färsk fruktstår. Mango med chili var en härlig kombination. Det låter uppfriskande. Jag älskar när gatuförsäljare erbjuder unika vändningar på klassiska smaker. Ja. Det är ett bra sätt att utforska kulturen och köket på en plats genom sin gatumat. Låt oss göra det till ett mål att prova så mycket gatumat som möjligt på vårt nästa reseäventyr. Lektion 28. Räkna baklänges. De kommer att säga åt mig att räkna baklänges från 10, men jag tror att jag bara kommer att säga 10, 9 och kanske sluta där. Det är roligt. Det är intressant hur man kan använda att räkna bakåt i olika situationer, som att lugna nerverna innan en presentation. Exakt. Det kan hjälpa till att fokusera sinnet och minska ångest, vilket gör det till en användbar teknik för många människor. Ja. Jag har hört att det också är en bra metod för att jorda dig själv i nuet, särskilt under stressiga tider. Jag kan se hur det skulle fungera. Det tvingar dig att koncentrera dig på varje nummer istället för att låta tankarna vandra. Absolut. Låt oss komma ihåg att använda den tekniken om vi någonsin känner oss överväldigade. Definitivt. Det är ett enkelt men effektivt verktyg att ha i bakfickorna. Säkert. Jag tror att det alltid är bra att ha strategier för att hantera stress effektivt. Låt oss fortsätta att utforska fler sådana tekniker. Det kan bara gynna oss i längden. Lektion 29. Minfältsträning. Förtroende är avgörande, särskilt när man tränar angolaner att arbeta på de genomgripande minfälten och övervakar deras arbete. Absolut. Det är viktigt att de känner sig trygga och stöttade när de lär sig så viktiga färdigheter. Ja. Korrekt utbildning skyddar dem inte bara utan ger dem också möjlighet att bidra positivt till deras samhällen. Exakt. Utbildning och praktisk erfarenhet är avgörande för att bygga upp förtroende i sådana högriskmiljöer. Och att ha handledare som är kunniga och medkännande gör en betydande skillnad i deras lärande. Ja. En stödjande miljö uppmuntrar dem att ställa frågor och söka hjälp när det behövs. Det är inspirerande att se hur tillit och utbildning kan hjälpa till att förändra liv i utmanande situationer. Verkligen. Tillsammans kan vi bidra till att skapa säkrare samhällen och en ljusare framtid för dem som drabbats av landminor. Låt oss fortsätta att förespråka dessa viktiga utbildningsinitiativ och stödja dem som arbetar på plats. Lektion 30. Betalningsdiskussioner. Håller med. Hur är det med betalningsplanen? Låt oss diskutera en 30 dagars betalningsperiod som fungerar för båda parter. Det låter rimligt. En betalningsperiod på 30 dagar kan ge tillräckligt med tid för bearbetning samtidigt som kassaflödet kan hanteras. Exakt.
Det är viktigt att se till att alla är på samma sida för att undvika missförstånd senare. Ja, tydlig kommunikation om betalningsvillkor kan stärka vår arbetsrelation och bygga förtroende. Absolut. Och att ha allt dokumenterat kan hjälpa till att skydda båda parter vid eventuella tvister. Det är ett smart tillvägagångssätt. Det är alltid bättre att ha saker skriftligt för klarhet och ansvar. Låt oss slutföra dessa detaljer så att vi kan gå vidare med projektet utan några förseningar. Ja. Jag kommer att se till att upprätta ett formellt avtal som beskriver betalningsplanen och andra viktiga villkor. Perfekt. När det är klart kan vi fokusera på de spännande aspekterna av det kommande projektet.